Hej och välkomna tillbaka. Jag heter Robert Tauvey och är analyschef på Erik Penser Bank. Nu ska vi lyssna till ett jätteintressant bolag. Vi har med oss Kent Söderström som är CFO för Spiltan Invest. Välkommen, Kent. Tack, Robert. Ja, vi, det var inte så länge sedan vi sågs. Ni var här och gjorde en presentation för en stor skara investerare och potentiella investerare för bara någon månad sen. Mm. Eh, ni har ju alltid mycket intressant att prata om eh, både när det gäller själva affärsmodellen och hur det har gått historiskt och, och mm. kanske ger en insikt i hur, hur vi kan hoppas att det kan gå framöver. Mm. Så varsågod. Tack, Robert. Och tack, Penser, för inbjudan att få vara här och prata lite om Spiltan. Eh, Kul att få träffa lite människor här fysiskt också, inte bara er som lyssnar här digitalt också. Jag har ju fått en ganska intressant slott, såg jag, 14.15 idag. Det är väl jag och Kristin Lagarde som fångar liksom fokuset. ECB skulle ha någon räntemeddelande idag. Jag tror att hon fångar kanske lite mer fokus just nu, men jag hoppas att vi här kan alla få, få veta lite mer om Spiltan Invest också, om ni inte känner till det allt redan. Börja lite kort med, för er som inte alls är bekant med Spiltan Invest, vi är ett investmentbolag och som har en väldigt lång placerings och investeringshorisont. Vi ser långsiktigt på alla våra investeringar och är därför också väldigt noggranna när vi gör våra investeringar. Och vi har ett antal exempel på den här långsiktigheten, hur den har varit en, en del av vår resa. Sen så investerar vi som sagt var oftast med minoritetsandelar i bolag. Så kommer jag gå igenom lite grann hur den här strukturen på, på portföljen ser ut. Jag ser Jag Per-Håkan ser väldigt glad ut över vår affärsidé. Han ska känna sig nöjd. i alla fall. Först en liten historisk återblick och några historiska milstolpar som vi har tagit fram. Per-Håkan och ett gäng amatörer, studenter, startade det som är så att säga, embryot till spiltan eh, i Linköping 1986. Och, eh, det var en aktieklubb som 1997 blev lite mer professionell. Man tog lite pengar och kunde anställa Per som VD. Och efter det så började den här resan på allvar, skulle jag säga. Eh, man lärde sig av en hel del misstag under det där, de där första tio åren som man kunde sedan applicera på sin investeringsfilosofi. 2002 var också en milstolpe. Då startade vi det som är ett dotterbolag, Spiltan Fonder, med fondverksamhet och som nu har varit igång, firade 20-årsjubileum här i december och som har varit otroligt framgångsrika. Vi startade också det som vi kallar för alternativa aktiemarknaden som är en handelsplats för handel med onoterade bolag. 2003 så ökade man den här satsningen på att investera i onoterat och 2021 så gjorde vi en notering på NGM. Jag kommer tillbaka lite grann till, till formerna för den här noteringen. Kort lite grann om den här värdeutvecklingen som vi har haft. Den ser ju rätt bra ut och, och den visar ju då dels hur substansvärdet har utvecklats och dels aktiekursen. Och längst ner bottnar... Det ser ut som det inte händer någonting, men det är alltså det som man kallar för 6 ett jämförbart index då för oss som mäter både utdelningar och köp och försäljningar. Eh, tittar man på substansvärdet, då, så händer ju någonting framförallt 2015-2016. Det var då som det största innehavet, som då, men även fortfarande är idag en del av portföljen, när min paradox börsnoterades. Eh, och det ökade ju värdet enormt under eh, tiden direkt och har varit en så väldigt stor del av portföljen. Eh, tidigare från början så var faktiskt paradox någonstans runt 70–75 procent av substansvärdet. Idag är det nere på någonstans runt 45 procent. Eh, tittar vi på föregående år så hade vi en avkastning att jämföra med 6 på ungefär 5 procent jämfört med index som var ner 22 procent. Mycket är naturligtvis en del av Paradox utveckling under det året. Eh, kommer tillbaka så berättar lite om Paradox som bolag också. Vi har en substansrabatt just nu på cirkus 15 procent. Investmentbolag, och rabatt och premie är ju som hela tiden diskuteras. Ni ser att den pikade där eh, någonstans i slutet av 2021. Då hade vi till och med en premie på 30 Premie innebär alltså att värdet på aktien är högre än substansvärdet medan rabatten innebär att eh, aktiekursen är lägre än, än, eh, än värdet. Eh, Noterades som sagt var i slutet på 2021 på NGM Pep Market och den är lite speciell handel. Berätta lite grann om det också. Idag har vi ungefär 17 000 aktieägare, vilket är enormt många och vi är jätteglada för den ökning, tillströmning som har varit, inte minst sen noteringen. Mm. Eh, varför just den här NGM peppmarket? Eh, säkert inte så många som känner till det. Det är alltså en vanlig notering eh, med möjlighet att handla liksom via sina, eh, sina depåbanker, eh, internetbanker. Men vi gick i bräschen för att vi ansåg att det här med långsiktighet och framförallt att skapa bättre likviditet... Jag tycker att många, många bolag, inte minst under 2021, som noterades var egentligen alldeles för små och för dålig free flow, som det kallas tillgängliga aktier för att handlas. Och så är det fortfarande. De bolagen borde egentligen ha en bättre form av handel där man koncentrerar likviditeten till, i det här exemplet, en dag i veckan vilket gör att det blir lättare för aktieägarna att kunna omsätta sina aktier istället för att försöka omsätta dem flera dagar i veckan. Självklart, vi är ju inte ett bolag som normalt sett hör hemma på en börs som har handel en dag i veckan, men för oss handlar det också om det här med att vi vill främja långsiktighet. Vi tror också att det här med att det främjar rättvisa och informationsgivningen istället för att man varje dag måste sitta och bevaka vad som händer för att kunna handla. Istället så kan man tillgodogöra sig handel under en period och sen nyttja den på tisdagarna. Mm. Lite grann om strukturen på portföljen då. Alla siffror som ni har pratat kommer utgå ifrån den rapport som vi presenterade 28 februari. Varje månad så kommer vi alltså ut med en substansrapport med aktuellt värde. Och så här såg det ut 28 februari och fördelningen då som ni ser, tech motsvarar ungefär 57 varav Paradox står för roughly 45 eh, Och så har vi industri, fastigheter och finans. Det är alltså fyra stycken sektorer som vi jobbar inom. Eh, och fördelningen då, mellan noterat och onoterat är ungefär eh, 70-30. Eh, när vi hade, eller inför eh, Paradox notering och tidigare, någonstans för 10-12 år sedan, då var fördelningen det omvända. Noterat stod för 20 procent ungefär och onoterat var 80 procent. Det var i den här starten 2003 när vi började investera i onoterade bolag. Bara ett exempel, ett urval av bolag som vi har i portföljen. Vi har väl idag ungefär ett hundratal, närmare 100 bolag totalt Var jag skulle säga 30 är noterade bolag, medan 70 bolag är onoterade. Och som ni ser då spänner de över de här äh, olika fyra sektorerna. Tech, som är den största andelen. Äh, minoritetsposter i bolag som vi bedömer har en stark tillväxtpotential. Äh, när vi äh, investerar så gör vi, som jag sa, väldigt noggranna bedömningar för att vi ska kunna vara mer långsiktigt och sitta tillsammans med entreprenören och ledningen i bolaget och, och skapa de förutsättningarna. Äh, Lite kort om Paradox. Jag vet inte om ni spelar av några av deras spel, men det är ett bolag som, en, som har ett antal vad ska man kalla det, strategi och managementspel som är väldigt populära. Man har extremt många följare globalt och bolaget har ju under senaste året, faktiskt, 2022, redovisat kvartalsrekord varje kvartal och kom ut alltså under slutet för, för 2022 med nästan 2 miljarder i omsättning och en resultat eller vinstmarginal på ungefär, vad blir det, 45 procent på de här 184. Vi äger idag ungefär procent i bolaget. Jag såg att till och med nu, då så det finns en, en hemsida som heter IB-index, står för investmentbolag. Där kan man faktiskt följa spiltan och andra investmentbolag och se hur, hur värdet, framförallt substansvärdet, utvecklas. Den här rapporten som var per, per sista, sista februari angav ja, någonstans runt ett substansvärde på 280. Jag tror att nu är vi uppe i och snuddar på ett börsvärde för eller substansvärde för spiltan på 9 miljarder. Och det var ju också lite grann paradox, glädjande besked där man i början på mars månad hade ett antal eh, nya spel som man ville annonsera. Eh, finans, det är ett bolag, ett bolag som vi framförallt visar i Spelta fonder. Eh, de var ju med, som vi startade, då, 2002 och då hade vi ungefär eh, 10 miljoner i startkapital. Idag så har man ju en enorm eh, mängd sparare, fondsparare och ett förvaltat kapital som var vid slutet av året på ungefär 80 miljarder. Mm. Den här är lite kul. En kollega till mig, Helena, som anställdes för ett år sedan. Vi vill gärna satsa på det vi kallar för folkbildning inom sparande. Så att här har vi med Per-Håkans böcker gjort en stor insatsning framförallt gentemot gymnasieskolor där många är intresserade av att tidigt via skolväsendet, få upp det här med sparande och vad det kan betyda långsiktigt. Så att det här är en, en, en rolig och trevlig satsning som vi gör. Fastigheter är ungefär 11 procent av substansvärdet. Ett antal innehav, mest bostäder och samhällsfastigheter. P. Persson är ett Kalmarbaserat bolag som gör både investeringar och jobbar med fastighetsutveckling tillsammans med olika partners. Där äger vi 20 procent. Industri, eh, också en viktig del där vi är med och eh, investerar. Framförallt har vi varit med i Technion från deras notering. Exot, också ett bolag som har haft en fantastiskt fin performance sista tiden. Gjorde ett par investeringar i fjol, Hyttbäcken bland annat. Då. Eh, Carbomax, ett annat bolag inom industrisektorn. Sysslar med biokol för leverans till stålindustrin som vill satsa på mer eh, fossil eh, avbränning. Och, eh, vi hade ett rekordår, omsatte ungefär 2 miljarder med en vinst på 200 miljoner förra året, där vi äger 40 Det var en bra affär, vi gjorde en så kallad management, management buyout. där Huvudägaren ville sälja, men vi ville hitta en lösning där vi kunde gå in och göra en, en förtjänstfullt upplägg med ledning och anställda som då blev ägare i bolaget. Lite kort, det kanske vi kan prata om sen, Robert, om våra investeringskriterier. tänkte jag. Eh, möjligtvis. Jag ska inte styra dina frågor i, i förväg. Så här, men eh, Det är ganska klassiska eh, grundläggande så att säga, kriterier som vi har eh, och som vi är väldigt noggranna med. Finansiella mål. Eh, över en konjunkturcykel så ska totalavkastningen vara ungefär 15 procent. Eh, vi har idag ingen belåning, men vi har möjlighet. Vi har en, en två stycken på totalt 300 miljoner om vi behöver använda den. Och så framtida investeringar. Svårt att berätta naturligtvis om det men vi tittar fortfarande mycket på techsektorn och en hel del bolag. Och fastighetssidan tror jag vi ligger nöjd med just nu även om den har fallit en del kommit ner. Men den sektorn är fortfarande så att säga, lite för, för, för njugg till. Mm. Och avslutningsvis kan jag berätta lite grann om att vi äntligen får ha en årstämma igen. Det är möjligtvis att några av er har varit en årsstämma tidigare. De brukar vara ganska välbesökt. Och I år så kommer vi hålla till på Aula Medica i Karolinska Institutet lördag 13 maj. Ett heldagsprogram med seminarier utfrågningar där vi i ledningen kommer att få frågeställare under ett par timmar. Det blir lite grann i så kallad Warren Buffett-anda. Och så blir det naturligtvis mycket underhållning och sånt. Avsluta med en formell stämma lite senare på eftermiddagen. Så, men inbjudan och kallelse kommer att utgå eh, i god tid innan stämman. Det var väl det jag tänkte hinna med på den tid som jag fick styra. Tack, Kent. Mm. Om, om jag får börja med, med någon eller några frågor då. Ett av era noterade innehav mm. är ju Berkshire Hathaway. Mm. Eh, och bakom Berkshire Hathaway, som eh, säkert många känner till, ligger Warren Buffett. Eh, hur... Och det finns ju en, en, en historik bakom spiltans investeringsmodell som är kopplad till Warren Buffett. Skulle du kunna berätta lite grann om den? Ja, för det första, för er som inte känner till Warren Buffett och Berkshire Hathaway så är det ett enormt stort amerikanskt, finansiellt kan man kalla, konglomerat Bland de största innehaven är väl idag eh, Apple skulle jag säga. Eh, men det är också det här med långsiktigheten. Eh, man tittar på bolag som man verkligen förstår sig på och kan eh, och gör det noggrant. Eh, det skulle jag säga de grundläggande principerna för, för våra investeringar. Eh. Och när ni söker nya investeringar, mm. hur, hur ser en sån process ut? Vad har ni för Eh, ingångskällor, hur mycket letar ni själva? Lite grann från, från botten, eh, rådgivare och så vidare. Mm. Eh, bra fråga. Vi, eh, jag ska säga, idag så får vi väldigt mycket propåer in till oss. Eh, totalt sett under föregående år någonstans 350 eh, så att säga, investeringsförslag. Och då har jag berättat att vi hade egentligen bara två som blev till, så att säga, till avslut. Men eh, vi, det är det ena sättet. Det vill säga att sen så har vi via vårt nätverk, det kan vara aktieägare det kan vara våra befintliga portföljbolag eh, som kommer med uppslag eh, till oss. Eh, ett annat, kanske idag lite omodern, skulle lite omodernt, men fantastiskt trevligt sätt är att vi också har vänt oss till att eh, kontakta eh, bolag som vi har nischat in i storlek runt om i landet och tillskrivit dem med faktiska brev. Jag måste säga Gensvaret på det har varit fantastiskt. Jag kan tänka mig också hur man som, som huvudägare till ett bolag tycker det är ödmjukt och fint att kunna få en förfrågan via ett vanligt brev istället för att allting kommer via ett, något slags e-mail som kanske försvinner. Så det har vi fått ett otroligt fint gensvar och titta på ett antal bolag just nu i södra halvan av Sverige. Om man ska väga då, eh, ett bolags underliggande fundamenta, drivkrafter, potentiella framtid mot värderingen av just det bolaget, hur, hur resonerar ni där? Ja, eh, för det första så tittar vi väldigt noggrant på ledningen i bolaget. Det vill säga, vad finns det för track record? Vad har de varit med om? Eh, och hur liksom, känner vi att vi, vi funkar ihop? Jag tror att Ska vi sitta i ett bolag och ha liksom ett långsiktigt engagemang tillsammans så är det väldigt viktigt att vi, vi kan jobba ihop. Så Det ska jag säga är en av de absolut viktigaste parametrarna. Känna ledningen, förstå deras bakgrund och se deras framtid. Och att de också känner att de med oss får den drivkraften som behövs. Vi är fortfarande inte så att vi ska sätta oss i operativ ställning. Vi sätter oss oftast i styrelsen, vi tar ordförandeskapet, hjälper till att skapa en struktur. Men fortfarande så ska entreprenören eller entreprenörerna känna liksom att det är de som sköter och driver bolaget framåt med oss i ryggen, med kapital som vi kan tillstå. Hur, hur ofta är det tal om multipelnivåer kontra att entreprenören i sig har bestämt sig för att ja, men det här är priset jag vill ha i kronor och ören? Självklart är det ju så också att man har i sin värld där man är väldigt stolt och, och, och lycklig över det man har skapat som företag. Eh, kanske ibland att man har, har, jag ska inte säga fantasifulla men en värderingsuppfattning som, som kanske inte överstämmer med vad som är en, en investeringsacceptabel nivå för oss. Eh, och det är ju en diskussion som också är viktigt att ta och försöka förklara eh, hur finansmarknaden och börsen ser på bolag och hur vi behöver anpassa oss till en värdering som, som både så att säga, inte späder ut entreprenörerna. utan De måste fortfarande känna att de har en viktig del kvar i ägandet av sitt livsverk men också att det finns en potential i värdeutvecklingen framåt. Så att, men vi tittar naturligtvis på multiplar beroende på vilken sektor det är och vilka jämförbara multiplar som finns för, för andra noterade bolag. Finns det några sektorer, någon typ av bolag som ni, inte, som ni absolut inte investerar i? Ja, det är väl det här klassiska, att man, vi tittar ju inte på bolag som, som håller på med krigsmateriel, eh, tobak, eh, spel och dobbel eh, och eh, även eh, eh, medicin... Läkemedel, det känner jag. Där, där, det finns andra som är, är bättre kompetenta för att hålla på och investera i läkemedel. där där är inte vi. Och avslutningsvis, innan vi släpper in lite frågor från mm. publiken. här. I, I vilket skede av ett, ett bolagsutveckling gillar ni att komma in och investera? Uh, bra fråga också. Uh, ja, vi är ju inte så med i den tidiga fasen. Vi vill ju gärna se att det finns så att säga, någon slags uh, utveckling bakom i bolaget som vi kan räkna på och se så att, säga, att det finns uh, det finns någonting som vi kan värdera. Det är viktigt. Men samtidigt, så att som sagt, bolaget fortfarande har, har en bit kvar. Så att Det är viktigt att det finns en historia att falla tillbaka på och titta på som vi kan värdera. Mm. Svårt att säga exakt i vilken tid. Det beror liksom helt och hållet på vilket företag och vilken bransch det är. Mm. Då så. Har vi några frågor här i publiken? Där nere har vi en fråga. Mm. Då ska jag repetera den frågan till de som är på, på nätet här. Hur värderar Spiltan onoterade bolag? Ja, inför noteringen 2021 så valde vi att byta vår redovisningsstandard till det som heter IFRS, som är en internationell standard. Och I och med det så finns det regelverk för det man kallar för att vi måste värdera alla bolag till vad man anser vara verkligt värde. Det är ett sånt här redovisningsbegrepp. Då säger man, vad är då verkligt värde? Och tittar vi på de noterade innehaven så är det enkelt, de har en börskurs. När det gäller de onoterade, som du frågar efter, så måste vi själva göra en värderingsuppfattning. Och Det innebär att vi tittar just på sådana här multiplar, tittar på jämförbara bolag. Och det gör man när man har kommit en bit. När vi köper bolaget eller investerar, då har vi ett anskaffningsvärde som är det första primära. Det brukar vara under kanske upp till 12 månader om det inte händer något exceptionellt under den tiden. Därefter så går vi in och tittar på hur vi kan jämföra bolaget, använda etablerade vinstmultiplar eller annat. Vi investerade i exempelvis Carbomax och Hyttbäcken för ganska snart ett år sedan så att de ligger på anskaffningsvärden idag. Men någonstans under senare delen av det här halvåret så kommer jag behöva titta på, på vad är ett verkligt värde, förhoppningsvis kanske till och med bättre än anskaffningsvärdet. Då. Exit. Eh, nu använder vi oss av lite engelska termer här, men, men hur ofta blir det att ni väljer att lämna en investering? Eh, inte så ofta faktiskt, eftersom vi har den här långsiktiga horisonten. Men det händer naturligtvis. Ibland är det vi gjorde en exit förra året i ett bolag som vi har följt väldigt länge inom vindkraftsindustrin, som heter Slite Vind som vi var med tidigt och var intresserade av. Men i och med att det lades ett bud... Bolaget var ju noterat och det lades ett bud från Orrön Energi som vi tyckte var intressant. Men när ledningen och övriga i styrelsen tyckte att det var en bra affär så hade vi ingen anledning att liksom, sätta oss på tvären. Så att då var vi Sen kan det hända ibland att ett bolag naturligtvis inte uppfyller våra krav. Vi, när vi investerar i någonting så sätter vi upp say, två, tre väldigt grundläggande investeringshypoteser. Det, vill säga, det här anser vi att bolaget måste uppfylla inom ett 3 5 perspektiv. Och så jobbar vi för det. Och Om man inte klarar av det så måste vi naturligtvis fundera på är det här en investering som vi anser är rimliga kvar eller kan vi hitta andra lösningar? Men, men det är ett sätt att följa bolagets resa, och som också är viktigt för mig när jag tittar på, på värderingarna. Hur uppfyller man de här investeringshypoteserna? Ett bolag som, som är onoterat och som ni faktiskt har byggt helt och hållet själva från scratch, mm. det är ju Spiltan Fonder mm. som ju har haft en fantastisk utveckling. Mm. Eh, som nu kanske växlar lite karaktär genom att vdn går tillbaka till eh, det ursprungliga förvaltningsuppdraget som han, han byggde upp Spiltan Fonder kring mm. och ni tar in en eh, ny, extern vd mm. som ska driva bolaget vidare. Mm. Kan du berätta lite gärna om, om det här ledningsskiftet och om det fin finns något strategiskt tänk bakom det här? Jag ska säga så här, att nja, inte mer än att, att eh, Erik Bränström som var med och grundade bolaget och som har gått tillbaka till en mer förvaltande roll har ju varit otroligt duktig på att fånga upp eh, nyheter och förändringar i marknaden för att utveckla bolaget. Samtidigt ska man vara medveten om att driva en fondverksamhet idag med det regelverk som växer runt omkring i marknaden, inte minst utifrån Europa med krav på annat, ställer ju enormt höga krav på att man ska jobba med administrativa frågor i, bolaget, i fondbolaget. Så vi kände att Eriks så att säga, kompetens passar bäst i att vara fortsatt i förvaltningen för att utveckla deras investeringar medan Lars Melander, som vi tog in, som har jobbat på Öhmans tidigare passade utmärkt i att sköta liksom de här kallade, lite mer administrativa uppgifterna som ligger i vd-rollen. Det är en perfekt match för att fortsätta resan. Och som sagt, jag har varit en otrolig framgång för det här bolaget. Mm. Eh. Kul. En sista eh, fråga som kommer. En kort fråga som kommer att kräva ett kort svar också, för vi uh -huh. har uh, ont om tid. Om ni idag fick starta en verksamhet själva ifrån grunden vad skulle det vara inom för bransch? Eh. Svår fråga att svara på, men inte skulle vara finans i alla fall och inte fastighet och inte inom eh, industri, möjligtvis. Men jag skulle säga att tech är det som vi framförallt har, har främst eh, kunskap inom. Mm. Okay. Stort tack, Kent. Tack för, tack för att jag fick komma. Ja.